Det amerikanska presidentvalet närmar sig med stormsteg och efter nästan 8 år som president höll Barack Obama under tisdagen sitt sista FN-tal som USAs ledare. Talet levererades under det högtidliga öppnandet av generalförsamlingen och blev på många sätt en dyster bild av världen där Obama sa att världen blivit uppdelad mellan de som vill samarbeta globalt och de som vill isolera sig. Han varnade för en aggressiv nationalism och råpopulism, ofta från den extrema högern. Samtidigt sa han att världen nu står inför ett vägskäl och kom med en uppmaning. And so I believe that at this moment we all face a choice. We can choose to press forward with a better model of cooperation and integration, or we can retreat into a world sharply divided and ultimately in conflict along age-old lines of nation and tribe and race and religion. I want to suggest to you today that we must go forward and not backward.